Broanori 2-1 mot Arsenal. Det här är ju makalöst egentligen. Ja, det är inte alla som kommer hit och vinner mot Arsenal. Så vi är stolta och glada över det samtidigt som det är tråkigt att det är över. Berätta nu då, hur upplevde du den här matchen? Hur kände du när du var där ute? Kändes det som att det här kan gå faktiskt? Ja, alltså redan från efter förra matchen. Vi ville bara göra bättre fotbollsmatcher när vi var där. Och försöka vinna matchen. Du vet, komma hit med, eller komma härifrån med huvudet högt och raka ryggar. Och jag tycker vi visar att vi kan spela fotboll. Vi visar upp att vi kan stå upp mot ett bra lag på den här typen av arena, på den här typen av match. Och jag är jätteglad och stolt över den prestation vi gjorde. Vi fortsatte egentligen på det spåret efter första 25 första matchen. Ni trodde på ett mirakel verkligen? Alltså ambitionen var att komma hit och vinna. Ambitionen var att komma hit och spela bättre fotboll. Och när vi gör det och när saker och ting är rätt, då brukar saker och ting gå våran väg. Sen om det hade blivit 1-0, 2-0, 3-0 eller 4-0, det hade spelat egentligen mindre roll. Vi ville komma hit och vinna matchen. Sen alltså göra ett rejält försök. Nu, här kommer Horsa Majers också. Stort grattis, bro. Fantastisk match. Tack så mycket, tack. Horsa Majers, ja du, målskytt mot Arsenal. Ja, det är jag. Det måste vara en häftig upplevelse. Jo, absolut, det var det. Det är en dröm, verkligen. Men man hade hoppats att gå vidare. Eller, ja. Det kändes nära, men ändå inte. När först du gör 1-0 och sen gör Kent Sema 2-0, då helt plötsligt så vaknade alla till liv och tänkte, det här är möjligt. Ja, man är ju van att vi gör sådana här matcher och vänder och vinner och sådär. Tyvärr så blev det inte så här den här gången, men jag tycker både vi som spelare, ledare och fansen ska ha en stolthet. Jag tycker vi har gjort en mycket bra Europa-äventyr. Det tycker jag. Hur var det att spela på Emirates med ett riktigt bra publiktryck för er faktiskt också? Jättekul. Det är alltid roligt att mäta sig med de bästa och se varför är de här och inte vi. Och det tycker jag vi gör idag och bevisar att vi är faktiskt grymma spelare. Vi kanske inte blir lika hypade som många andra lag i Allsvenskan till exempel. Men vi bevisar att vi är bra spelare och det gör vi idag. När ni landar i Östersund imorgon, vad kommer ni känna då? Vi kommer känna på revansch. Nu är vi i Svenska Cupen. Försöka vinna Svenska Cupen och sen gå vinna Allsvenskan. Och där tror jag var en stor chans att vinna och göra mycket bra ifrån oss. Så det är det vi ska göra.